that's not so unprepared that I can't express it. Nu, Jonathan Lundqvist, som är ordförande för den svenska sektionen av reporter och anläggning. Jag dör hellre stående än lever på knä. Det sa Schall, chefredaktör och Schall. I intervjun la han till att det kanske lät pompöst. Men sån är yttrandefriheten. Lite pompös. Precis som de flesta principer. Det är lätt att säga att man är för yttrandefrihet, men svårare att leva efter den principen. För yttrandefriheten handlar inte bara om dig. Inte bara om att du ska få säga vad du vill.